Hallå? Jag ska spela lite Minecraft. Och jag tänkte att jag tror att vi ska börja göra lite serie. Jag ska på PlayStation-kontroll. Jag ska på PlayStation 3 med mitt Minecraft. Jag hoppas att jag kan. Vi börjar med att ha vi använder det här bakom. Och så tar vi lite jättemanke. Och lite sekvenser. Och så sätter vi ut. Så nu har vi också nu. Jag ska se att det kommer bli en som heter Let's Play. Och jag hoppas ni gillar. Och kommentera gärna. Subscriba. Jag kommer nog kanske börja prata engelska sen. För då får vinken om ni vet att jag spelar något annat spel. Så svara gärna på kommentarer också. Kan jag göra om ni vill. Så här. Typ. Och sen så sätter vi. Sätter vi 1, 2, 3, 4, 5. 15. Det är tillräckligt. Nej, 1, 2, 3, 4, 5. Jag vet inte vart det var. Jag får långt glömma ett i ordet. 1, 2, 3, 4, 5. Jag köper kreativ. Jag kommer börja köra på 1, 2, 3, 4, 5. Jag kommer börja köra på överlevnad sen. Det är väldigt tidigt på en lördag. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen tar vi våra verksamhetskort och så ser vi där. Kan vi upp. Nu kan vi göra så här. Och ingen chans att ställa mig på sig. Jag ställde den in och bilen. Förlåt för det faktiskt. Jag laddade egentligen inte. Det var bara miss som jag är. Min kamera är så dåligt. Så jag har inget att fylla med mig. Och det är mitt eget. Ibland kan jag spela med min syster. Jag vill göra någon. Då kan ni gärna skriva det i comments. Jag kan gärna skriva i kommentarerna, jag har inget mot vad jag skriver. Och jag kommer inte svära. Inte bra typ. Jag kommer såhär. Nej, om jag vill spela med mig en gång. Då jag vet att online jag kan jag spela med mig. Någon gång. Det får ni väl själva. Jag vet inte om jag vill spela eller inte. Ni får välja. Och jag hoppas att Sam Sainz tittar på det här. Please Sam Sainz. Snälla. Jag älskar dig Sam Sainz och det är awesome. Det är så awesome. Alla dina videor känner jag är så glad i alla. Och hålla den igen där. Och titta. Jag är jättefin och bra på att spela om jag gör det. Jag vet inte om er, men jag hoppas att ni har det bra. Och som ni ser är det nästan klart. Som sagt, så jag kör på Creative. Som ni ser är det nästan klart. Om nu kan vi kan ta lite fakta också. Boom. Vi ser konstigt ut. Boom! Explosion! Boom! Yeah, det ser kul ut. Explosion! Lightning explosion! Boom! Okej, så. Nu kan vi börja bygga. Och taket med flyg! Så. Nu kan vi börja bygga på taket. Och så här ser jag ut. Så där ser jag ut.
please. Snälla, gift dig med mig. Ni får gärna spela med mig. Nu ska ni vilja. Jag har bara jobbat om till benen sen då. Nu finns det här. Och så är det här. Vi ska se glant här. Jag har inte sett en ljusen på taket här. Jag har pekat till det för mig. Det här är en tur jag hoppas ni, hoppas jag att ni kommer gilla. Och som ni ser har jag lite bubblor. Jag har köpt platt värld så att ni vet. Men ingen bonuskista eller hack så att jag kör. Ja, jag tror att jag kan bygga mer saker med bubblor. Och så har jag. Och så har jag. Ja, på en annan världens bonuskista har jag. Vi ser en Ender Dragon. Och jag kan, jag kommer ju börja göra en sån, hur gör man? Men nej, jag kommer, jag vet inte vad jag ska kalla mig. Men jag ska bli kommit på, jag vet inte vad jag ska kalla mig. Webmaster. ASMS. Ja, jag vet inte, ni får välja. Hoppas man gillar det. Och förlåt för hacket. Om ni inte gör hack, då är det lite mer för hårt att hack. Så jag vet inte vad jag ska säga. Men, ja, men jag fortsätter att bygga. Jag kommer inte kunna spela så mycket online så att ni vet. Så jag vet inte, jag har skate-tag och så. Jag är nio så jag kan kanske spela 12 år spel, men inte 18 år spel, för inte vet jag vad sådana. Då är det bara dumt att göra det. Och jag känner att ge det som förslag till mig. Vad dumt. Så. Och, så. Det får komma. Och sen tar vi den här. Stenplatta. Och så här. Snart kommer vi göra överväxten. Det ska vara för att hämta en glas. Ja. Om jag ska ta dem. Det är här. Så. Sen ska vi ta vilken tomtjärde. Så ska den se på ett snart. Och det var det. Vad var det bra för? Så. Och nu ser ni hur det blir. Väldigt fint. Och se vad jag ska göra i nästa. Vad gör man? Om ni vill ha den kan jag skriva det. Jag har inte som stand. Jag har bara, jag har filmat med min iPad. Jag kommer filma med min iPad. Vad gör du? Vakna dig. Så. Okej. Då är det klart. Då tackar jag för mig. Då är det klart. Och om ni vill se jag egna grejer.
Här borta så ska jag. Jag gillar faktiskt att bygga på Minecraft, men jag spelar multiplayer med mig. Så nu kommer jag svara på kommentarer och skriva lite om jag kan skriva på mitt slott. Jag kan visa mitt TNT, jag kan nog inte nämna det så. Jag behöver bara lite TNT. Så. Man måste sånt här. Jag kan visa hur man bygger. Hur gör man just nu. Jag vill visa hur den fungerar. Du sätter så här. Inte där, för då kommer allting att fungera. Och sen så klickar du på knappen som du har. Eller knappen, ingen tycker på. Och sen så aktiveras allt. Och den skjuts iväg. Och då tackar jag för mig och så ses vi i nästa episod av Minecraft eller FIFA, fotboll, CC. Nu ses vi. Och.